Det ska bli varmt och skönt i helgen. Jag går och dukar i min version. Häller tändvätska på kolet. Riktigt glöd ska köttet få. Nu kommer alla mina vänner som vet att det ska bli fest. Av årets tider tycker jag att det är sommaren som är bäst. Grilla, grilla hela sommaren är det barbecue på gång. Marinader, kött i rader, korv och bröd